då har vi här Levana Kin, är det rätt uttalat? Precis. Filmens regissör och en av manusförfattarna, och så har vi producenten Erika Stark, en av skådespelarna Lisa Östberg som också har skrivit manus tillsammans med Levan, och sen är det då, nu måste jag lunta här, Johanna Ida. Jag tänkte börja, Levan, med att säga att för mig när jag såg den här filmen så tyckte jag att det var väldigt starka personporträtt och man kände igen de här figurerna, eller faktiskt karaktärerna kan man säga i det här fallet. Och du och Lisa skrev manuset tillsammans. Hur utgick ni från olika personer? Eller hur såg den här processen ut? Ja, vi utgick från olika personer runt omkring oss och oss själva faktiskt. Och hur kom ni sen då fram till historien? Lisa, du kan väl berätta. Vi vill göra en film om klassskillnader. Och kanske klassskillnader idag som har mer med kulturellt och socialt arv än enbart pengar i alla fall. Och vi vill göra en film om människor som försöker vara någonting de inte riktigt är, fast man gärna vill vara på ett visst sätt. Men vi plockade karaktärer omkring oss och så tweakade vi till dem och blandade ihop. Ja, så att, ja. Jag kan bara snabbt, om man inte, man kanske inte helt förstår av trailern vad det handlar om, men det är då en tjej som har födelsedagsfest och så crashar hennes tvillingbror så den här festen och tar med sig en kvinna som du spelar, Johanna, som är programledare för de här Ring in och gissa bokstäver programmen som går på TV, och det måste väl anses vara att då, alltså rent finkulturellt, det är liksom bäst lågstatus man kan hålla på med. Men hon ber inte om ursäkt för sig själv utan kommer in som en stormvind bland de här. Och de här överklasserna liksom jobbar med konst och så vidare, så det blir liksom en stor krasch där. Ja, det är ungefär det handlar om. Men jag undrar, hur handskas du med den här rollen? Alltså, för det handlar ju om att du har ett utanförskap i den här gruppen, men du står liksom ändå upp för dig själv och blir väldigt förnedrad. Hur liksom handskas du med det här? Det som var så roligt när jag läste manuset var att jag direkt älskade Linda. Jag tyckte hon var helt fantastisk. Och trots att det är ganska tydligt att den här gruppen inte tycker om henne, så kände jag någonstans att men hon har ett hjärta och en själ som jag jättegärna vill förmedla med den här ytligheten. Och förhoppningsvis så kommer publiken tycka om henne, även om inte gruppen kanske gör det. Så. Erika, jag tänkte bara ställa en sista fråga till dig. För den här filmen har gjorts på ett lite speciellt sätt. Den gjordes väldigt snabbt och utan produktionsstöd. Kan du inte berätta bara? Ja, alltså, vi hade ett utvecklingsstöd. Och vi ville göra den dels så som den var just då. Vi ville fånga någon slags momentum i den kreativa processen och göra den istället för att vänta. Vilket jag är väldigt glad att vi gjorde, för det fanns en energi i teamet och bland skådespelarna som var väldigt värdefull, som vi har märkt när vi har gjort film att det väldigt lätt försvinner. Så att den energin var viktig för oss att bibehålla, och därför valde vi att göra den för ett utvecklingsstöd. Och det var också väldigt bra för att vi fick sån frihet att göra det som vi ville göra. Och vi behövde inte göra några förenklingar i fråga om karaktärer, eller vi behövde inte skriva om karaktärerna för att det skulle vara tydligt redan. Alltså, det finns ingen som är riktigt ond och ingen som är riktigt god allt igenom. Det finns ju väldigt mycket obehagliga saker och väldigt mycket roliga saker i den här filmen, men den balanserar hela tiden mellan någonting som är ganska obehagligt och något som är ganska roligt. Och den är väldigt i vår tid just nu, och därför kändes det viktigt att göra den just nu. Då tackar jag så mycket.